Si real. Så sänker. Den verkar vara stark. Fan, blank och fint. Blank och fint. Nej, inte så mycket. En firre. Så ja. Jajamän, tack så mycket. Jättebra ju. Jättebra i munnen också. Jajamensan. Tack så mycket. Den sitter superbra. Oj, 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 jag kan ta den. Det är den där bara. Tack. Tack så mycket. Ja. Jag är där. Där nere, där nere, där nere. Kommer jag ramla här? Vika, fiska den. Vika, fiska den. Nej, jag ska, Vika. Vika, jag ska. Ja. Men acércate, acércate. Kom här, mamma, Vika. Jag ska ta den här. Okej. Gå dit, gå dit, gå ner, gå ner, gå ner, gå ner. Exakt, exakt. Sale Milan, står inte Milan. Oj, den är en bil, du kan skjuta mig, den är stor! Gå dit, Vika, gå dit, gå dit! Gå dit, Vika! Står, står, ja! Ja, nu, nu! Gå dit! Gå den! Vänta, vänta, vänta! Vika! Vicky! Vicky, nu! Vika, jag vill! Ska jag hjälpa, eller? Ja, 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 hej, hej, gå dit, gå dit, gå dit, gå dit! Ja, just! Jag hjälper. Sall, Vika, sall, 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 sall! Ja, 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 nu! Nu! Kolla, kolla! Ja, ja, ja! Har du det? Har du det? Ja. Kolla fyrre! Milan hade rätt. Hade jag hade rätt va? Down, down.
fyrre her. Fyre. Det är ganska stor. Ven acá.